Varmt välkomna till På spåret. Jag kommer att vara sträng men fullständigt orättvis. Vart är vi på väg? För drygt ett år sedan så satte vi X2000 mellan Stockholm och Oslo. Och där har vi då genererat en fördubbling av resandet när vi har gått från över 6 timmar till 4.55. Man ska försöka göra stora förändringar för rimliga kostnader. Då är det Oslo, Göteborg, Narvik och Kiruna. Vi har ungefär 1,4 miljoner människor som flyger mellan Stockholm och Oslo. På sikt kommer det inte vara miljömässigt hållbart, skulle jag vilja påstå. Ta bort luften i ett rör och så kan du åka med typ 1000 km i timmen i det röret. Skulle kunna fungera för både gods- och persontransporter. När man ska tänka som man gjorde när man byggde södra och västra stambanan. Vi behöver ändra hela Sverige. Vårt sätt att leva, vad vi tillverkar, vad vi exporterar.